Princess Hotel. Mitt i stan. Victoria Station.
Victoria Station. Och nu är vi där vid Piccadilly. Där har vi Victoria stationen. Och där ligger Piccadilly. Och vi bor här borta, i det hörnet.
right, obviously she won't take that now. It possibly was. Altrincham. Och här borta slutar spåren. Men den gamla järnvägen har gått vidare där bortåt. Och idag går en annan järnväg bredvid. Thank you.
Detta är Manchesters metrolink. Nu ger vi upp. Nu åker vi mot flygplatsen. Nu ska vi se om vi kan hitta flygplatsen. Jag har faktiskt ingen aning om var den ligger någonstans. Men det borde finnas någon skylt någonstans. Nu är det till flygplan. Ja, så var vi tillbaka till Manchester Airport. Nämligen